mina vänner, och välkomna tillbaka till en sprillans ny vlogg här på kanalen. Idag är det tisdag, alltså 1 juli, och klockan är 4:05. Och vi har precis anlett till Hotell Opera här i Götlaborg. Och vi har hotellrummet precis ut mot gatan. Men det var inte det hotellrummet vi fick från början, utan vi bytte faktiskt. För vi hade ett rum längre bort i korridoren som var, alltså det var ett litet rum som var typ mörkt. Det var ut mot typ så här innergården, och det var bara så här nej, nej, nej. Det var inte bra. Så jag gick faktiskt till receptionen och kollade om vi kunde byta. Så det fick vi, så det är perfekt. Det var ett mycket större rum också, så det är toppen. Vi har anlett till Göteborg. Vi kom hit kanske för en timme sedan, eller typ en och en halv kanske. Så vi är här med Emma och Marcus, så vi är inte själva här. Och de har hotellrummet bara några dörrar härifrån. Så att, ja, vi ska vara här nu ett dygn. Och tanken från början när vi åkte hit var dels att vi ska typ så här bara hänga, äta god mat, shoppa lite. Och sen ska vi även gå på, heter det Universium? Mm. Ja, Universium som ligger här i Göteborg. Och det är ju liksom, ja, ett museum med massa djur och grejer och jag vet inte allt, you name it. Så himla kul. Så det ska vi på imorgon, 14:00 tror jag vi bokade. Så att det ska verkligen bli superkul, så jag tänkte att vi kör en liten Göteborgsvlogg. Det kan väl vara kul. Så nu har jag precis gjort mig lite fräsch, sminkat, fixat håret, bytt om. Så nu ska vi gå ner på staden och shoppa lite. Grabbarna ska dricka öl och gå ner till spaavdelningen. Så kommer jag och Emma ner dit sen. Men nu ska jag bara vänta på Emma. Hon skulle bara in på rummet och byta outfit. Så går vi ner på staden. Sen ska vi även försöka boka något, någon restaurang till ikväll. Men det får vi se vad det blir. Ingen vet vad vi ska äta eller vad vi är sugna på. Men det återstår att se. Så let's go. Och vi köpte oss en varsin bagel, eller vi delade på en. Vi är så jävla hungriga. Så det jag går och smaskar på just nu. Och runt och strosa lite. Vi var ju snackt in på Sara. Emma fick med sig en skinnjacka, men inte jag. Jag fick inte med någonting. Jag provade två klänningar, men de satt absolut inte som jag ville. Så att ja, så att det är uppdateringen på tillfället. Då är vi tillbaka på hotellrummet. Det blev faktiskt lite shopping på Monkey. Eller Monkey. Men när man uttalar det. Vi har ju tagit bort i Uppsala, så det finns typ inte kvar där. Så därav handlar man typ aldrig på Monkey. Nu tar jag mig här. Men som sagt, vi har kommit tillbaka till hotellrummet. Och grabbarna är nere på spat och badar och bastar, antar jag. Så tanken just nu är att jag och Emma ska slå på oss badkläderna och gå ner till dem helt enkelt. Så vi ska vira om till badkläder och sen så går vi ner till spat. Nu knackar Emma på dörren. Hallå! Nu är vi redo för att gå ner och spa lite, men jag kommer lämna kameran och telefon och allting här på hotellrummet, för jag vet inte hur det ser ut där borta. Så vi hörs när vi har spat klart. Va? Jag rekommenderat att man skulle ta med sig värdesaker. Nej, så vi lämnar värdesakerna här. Mm. Perfekt. Vi kan ha portaja här. Mm. Så vi ses efter vi har spat.
Så, nyduschad och fräsch. Och jag håller på att prova kläderna jag köpte idag på Monki. Och jag ska visa dem för Marcus nu. Så jag tänkte att jag ställer upp det här så ska han betygsätta vad han tycker om kläderna jag köpte. Okej, vad tycker du om den här klänningen? Första klänningen. Den här är skitsnygg. Visst var det fin färg? Ja. Superfint. Den är grön med vita små blommor på. Så, så fin. Betyg då 1-5 får den då? Den får nog en 7. Det är högt som fan. Jag ska göra så 1-5. Ja, men 1-10 tänkte jag. Okej. 1-10 då? 1-5 är svårt. Okej, okay, men säg 1-10 då. 7. Ja, 7. Okej, okay, 7 på den här klänningen. Nästa outfit är den här lila koftan. Tillsammans med den här lila sidenkjolen. Men vet du fan vad tyckte om den? Vad tycker du? Nej, jag tycker det där ser ut som en jävla prinsessgrej. Nej, men det här är inne just nu. Man ska ha så här. Nej, jag tycker inte att det är speciellt. Nej, okej. Okay. Men tröjan var ganska söt. Ja, den är fin. Mm. Det där är ju riktigt så här prinsess. Så att det här får inte så bra betyg? Nej, det där blir en 3. En 3. Oj, fast det är kjolen får en 3. Den där får väl kanske en 5. Men det kan man ha typ en ljusa jeans kanske. Nej, okej. Okay. Ja, 3 på kjolen, 5 på överdelen. Okej, okay, nästa topp är den här. Vita, lite prickiga. Vad får den här för betyg? Ja, den där är ju snygg, men det går inte ihop med det där jävla prinsess-tiden. Nej, men ta bort kjolen då. Ja, då är den toppen. Då är den snygg. 1-5. 1-10. 1-10, då är den en... Oh. Det där är nog bara en 8, tror jag. Nästan. Ja, vad tycker du då? Du var med här. Ja, 8. 7-8. 7-8, så jag köpte men den. Men den är snygg, toppen. Men inte till. Man vill ju se den typ... Nu ska jag som sagt byta om. Jag ska försöka hitta någonting på mig till kvällen. Jag tror att det blir en klänning. Kanske den gröna eller den svarta. Nu pratar de här i bakgrunden. Så nu måste jag prata högre. Så att, ja. Vi byter om och fanar hårt. Sina Nej, men gud. Okej, hörni. Nu har vi gjort oss i ordning. Finfixade för att gå på italiensk restaurang. Nej, men vi har gjort oss i ordning. Satt på oss lite outfit och grejer. Körde faktiskt på klänning trots att det inte är jättevarmt ute. Så nu fick vi tips från hotellet. Att gå till en italiensk restaurang här i närheten. Så vi är på väg dit och ska äta lite pasta. Just nu har vi precis kommit tillbaka till hotellrummet efter att ha varit ute på stan och avenyn och käkat middag och grejer. Så, så himla mysigt. Vi käkade på någon väldigt populärt hotell där de hade även middag. Så himla mysigt. Jag tog någon carbonara och resten tog typ pizza och någon kött eller vad det var. Och efter det så gick vi till bryggeriet och gick och tog en varsin drink. Och nu har vi snart kommit hem, jag håller på att plocka lite. Marcus och Emma skulle bara in till sitt rum och byta om. Och sen så skulle vi väl hänga här ett tag och äta lite chips och sådär. Men ja, sen imorgon så ska vi väl också egentligen bara typ ner på stan, kolla lite shopping. Sen ska vi till det under museum och grejer. Så jag tänkte att jag kan fortsätta vloggen imorgon. Så får ni följa med då med. Så att nu ska jag vira om till lite mjukiskläder. Och sen sova. Så vi ses imorgon helt enkelt. God morgon mina vänner och de jag känner. Nej, men god morgon på er.
Vi har precis ätit lite frukost. Och klockan är nu 11.07. Så vi kom upp till hotellet för kanske typ en halvtimme sen. Så Marcus står i duschen och duschar. Och jag ska börja göra med ordning. Jag ska också ta en snabb dusch, dock inte tvätta håret. För det gjorde jag igår. Sen ska vi ner på stan lite. Jag ska byta lite av det jag köpte igår. Dels kjolen och den lila koftan, tror jag. Jag är lite osäker på den, men kjolen ska tillbaka. Och sen ska vi väl gå och kolla lite mer. Och sen ska vi faktiskt åka till det där universium och kolla på alla djuren och grejer. Så att det är det. Men ja, nu ska jag göra mig ordning och packa ihop lite. Är vi klara och har nu packat ihop allting och ska gå ner i receptionen och checka ut helt enkelt. Jag tänkte jag ska visa min outfit lite snabbt här. Det här blev då dagens Marcus. En vit t-shirt som jag köpte igår från Monkey och ett par beige shorts från H&M tror jag de är. Lite skrynkliga, men så får det vara. Och sen ett par vita sneakers. Fresh. Din outfit, älskling. Nej, men skämt åsido. Nu är vi i alla fall klara. Vi ska gå ner och checka ut. Jag behöver hjälpa, eller bära. Min lilla fiskorv. Så, och ja. Då går vi ner då. Du ska inte ha din mobil då? Jo, det ska jag. Nu har vi bytt våra grejer på Monkey. Jag bytte faktiskt till en svart biceklänning med skärp och knappar istället för att lämna tillbaka allting. Så det har vi gjort och ja, nu börjar klockan närma sig 2. Eller nej, klockan är typ 12:30. Så vi ska äta lite lunch och då ska vi prova kebaben här i Göteborg, för den ska tydligen vara väldigt omtalad och god, så det får vi väl se då. Och efter det så ska vi åka till universum. Så nu ska vi äta lite lunch. Nej, men gud, välkomna tillbaka. Har väl jag glömt att avsluta vloggen? Och har väl jag gjort lashlift och brownlift? Jag vet inte om jag vågar visa. Alltså, det blev lite mörkt tycker jag. Nej, men gud. Ja. Ja, de har gjort brownlift och lashlift. Ja, skitsamma, ni ser ju hur det ser ut. Alltså, jag är jättenöjd. Men det är ju väldigt mycket mörkare än vad jag brukar ha, så att säga. Nej, men okej. Nej, men alltså, jag vet inte om jag kan visa mig så här. För mörka ögonbryn och 2 feta finnar i pannan. Jag vet inte om det kan bli så mycket värre. Nej, men okej, nu får jag fan skärpa mig. Så här ser jag också ut ibland. Nej, men okej, jag får försöka att bara så här. Det här stör jag mest på, alltså, de här feta, äckliga sakerna i pannan. Mm. Jag avslutade aldrig vloggen från Göteborg. Det här är alltså typ ish en vecka sedan som jag spelade in från Göteborg. Eller en vecka sedan, ja, jag tror det. Så att jag avslutade aldrig. Men vi var som sagt i Göteborg några dagar. Sen åkte jag hälsa på min mormor i Norrköping. Ja, det var en trevlig vistelse. Men gud, jag klarar inte av att se mig. Men vet ni, vi ska ta och avsluta vloggen här. För jag ska faktiskt inte fortsätta. Jag ska bara göra ett avslut så jag kan redigera den här. För att imorgon åker vi till Gotland. Och då kommer nya vloggar. Och då hoppas jag att de här har försvunnit. Hemskt, hemskt, hemskt. Vi tyckte vloggen från Göteborg var lite kul och rolig och intressant. Och sådär och sådär och sådär och så vidare och så vidare. Så ses vi snart igen.